vilka partier. Och en förhandsundring, skulle bröderna Sedin kunna härja så som de gjorde i semifinalen? Svaret var nej, i alla fall till en början. Sedinas femma drog istället på sig utvisningar. Herr danske Jesper Dos. Djurgården med en man mer på plan, Espen Knutsen med pucken. Febersjuk tidigare i veckan, ikväll var han symptomfri. Men fortfarande het. Kristoffer Ottosson, efter 3 minuter ledde Djurgården med 1-0 Ottossons sjunde slutspelsmål. Modo hade problem i anfallen, avväpnades lätt. Djurgården kontrade snabbt och effektivt. Mattias Tjernqvist. Och Sedinarna kom ingen vart i första perioden i anfallszon. Istället tappar de pucken och Djurgården bjöds på nya kontringar. Mattias Tjernqvist igen. Per Eklund. Efter halva perioden ledde Djurgården med 2-0. Assisten kom inte från Tjernqvist utan från Modobacken Jesper Dos. Ja, danske Dos var lite av en olyckskorp denna afton. Rensningen hittar Daniel Tjernqvist. Djurgården trycker på. Modo hade faktiskt fler utvisningar än skott på mål i den första perioden. Och radade upp chanser. Jimmy Ulvestad med nummer 19 hittade Challe Berglund en gång. 2 gånger. 3-0 till Djurgården, ställningen efter den första perioden. Challe Berglunds första slutspelsmål. Tungt för Modo, tyngst för Jesper Dos. Utvisad på 1-0-målet och framspelning till det andra. Vad säger man efter en sån period? Ja, det är ju, det kan väl inte gå mycket sämre än vad det gjort nu. Vi har haft ett skott på mål och de har ju ägt hela perioden. Så det, ja, det är bara att kämpa sig tillbaka i matchen. Ja, för Modo kan ju vända. Minst 1979, den avgörande tredje SM-finalen mot just Djurgården. Modo låg under, men vände och vann med 8-3. Bäckmans boys hoppas förstås på någonting liknande ikväll. Och Öviksgrabbarna började bättre i den andra perioden. Pierre Hedin. Kvällens huvudattraktion. Mikael Tellqvist i Djurgårdsmålet. Han skulle få mer att göra, för nu börjar Sedinarna få fart på skridskorna. Henrik försökte. Och Henrik passade Daniel. Men ytorna var inte lika stora nu som senast. Nej, men de har ju fått vila, så att de är piggare än Bryn. Så de spelar bra första perioden. En 3-0-ledning är inte lätt att ta igen. Men jag tycker den här perioden har vi flyttat upp spelet mycket. Så att... Ja, och dragningen var ju ganska läcker. Ja, men det blev inte mål. Så att... Vi får se. Men Daniel fick en ny chans direkt i tredje perioden. Men Tellqvist var rena muren. Fast målet kom så småningom och de läckra dragningarna också. Men det var Djurgården som gjorde dem. Espen Knutsen till Micke Johansson. 4-0 till Djurgården. Johanssons femte slutspelsmål. Matchen var avgjord. Djurgården dominerade stort inför ett fullsatt Globen. Och värre blev det. Det strävsamma paret, Niklas Falk och Björn Nord, gjorde 5-0. Falk assisterade. Nord gjorde målet. Matchen slutade 5-0 till Djurgården. Vad betyder det psykologiskt inför nästa match att ni vinner här rätt såklart ändå? Nej, det är alltid viktigt att vinna. Det är alltid tungt att åka upp med en förlust eller med förlust upp till Övrigt då. Så det kan bli 2-0 där, men det här känns helt skönt faktiskt. Hade du kunnat vänta det här innan starten på säsongen? Nej, aldrig. Här finns inte chans att kunna tro det här. Ja, tycker du om Modos insats idag? Ja, totalt oduglig. Varför blir det så? Jag vet faktiskt inte. Jag har ingen förklaring till det. Någonting speciellt ni måste ändra på till returmötet? Ja, det mesta. Ja, de har bara 2 dagar på sig i fortsättning på Djurgårds support.